Vad har vi där? Det är en solig och fin dag här i garaget. Jag har precis kommit hit. Nu har jag fått buren lackad. Så nu ska vi ta ut buren så ska vi visa hur det ser ut. Nu är buren fläckad. Samma guld. Den där djuret var låt till lite guldiga flakes. Så det blev nästan bättre än första gången jag lackade, även om jag var jättestressad när jag gjorde det. Jag gjorde det på en hemlig ställe. A.k.a. jobbet. Så nu har jag satt ut fästet som kylet kommer ligga på. Så en liten tunn plåt. Så satte jag en liten tjockare plåt under. Så den första plåten var bara för att se hur den ser ut. Så nu har jag svetsat fast den. Lite förstärkningar på sidan. Så sitter den med dubbla bultar i originalfästet. Så nu vilar kylet på plåten där. Nu ska jag ta och dra en liten plåt hit och så svetsar den bakom där och så neråt då. Även en till där har vi en till infästningspunkt. Så och det är ganska tight på ena sidan, den är lite dragen med åt ett håll. Så frågan är om jag ska... Jag vet fan. Så nu satte jag dit ett profilrör som var ganska tjockt. Så, och det var inte tjockare än det här. Så jag kapade den i mitten och så gjorde jag 2 fästen för att sätta fast den nere. Så nu jag håller på att göra är... Jag håller på att fixa de här fästena. Så jag ska bara svetsa dit dem och sen finna till det lite grann då. Så, nu sitter kylet fast med supporten och nu kan jag ta och slipa allting och ska lacka, så lägga lite färg på det så det inte rostar. Och så behöver jag slipa till kanterna, alla vassa kanter då. Så nu är det nästa grej som jag ska göra. Jag har fått min ramskiva från Badass Parts. Jag har fått ramskivan från Badass Parts, så den ska dit.
Jag har även fått en ny remspännare. För den gamla var dålig, så den här ska jag också sätta dit. Det ligger bra när jag ändå håller på. Och så har jag även växellåsbussning som jag fick från Accessing Manufacturing. Eller från Drift Motion som jag beställde till växellådan. Det här är till en MK3 Supra. Tidig modell. Så nu ska jag ta isär allt det där framme igen. Så jag kan sätta dit remspännaren. Så kör vi. Fucking shiny alltså. Och nu är det dags att sätta dit en fucking remmel. Det går inte ju. Hur gör man? Jävla noga. Ja, det var bara att montera ner kyl. Sitter rammen med den nya pullen till vattenpumpen. Den ser super shiny ut och fin. Jättefin, ja. Men ja, så jag får hoppas bara på att det håller. Så nu har jag gjort rätt lite för jag ska sätta dit mitt oljekyl. Jag har ett oljekyl från Speeding. Och gjort 2 plåtbitar och borrat hål, så tänkte jag att jag ska punkta dem här. Och sen helsvetsa då. Så tror jag att den kan bli bra där. Förhoppningsvis så kör jag inte in i något och skiten går sönder. Så nu ska vi ta punkten. Så nu väntar jag på att det här ska kallna. Det blir kallt. Men simpel som fyrkantig, jag ska ta och snitta det där. Det ser lite finare ut. Det ser likadant här. Men annars så räcker så där, tycker jag. Så 2 stycken och en 10 kopplingar från Speeding. Och de ska gå till en Hurricane. Det ska man gå till en sån här Hurricane Body Sandwich som har även plats för givare på sidan. Så oljetrycksgivare och så oljedammsgivare. Och så har den 2 stycken 45 som går ifrån blocket ner. Så att ja, nu ska jag det här. Innan jag kan sätta dit den här så måste jag tömma motorn på olja. Och just nu så vill jag inte göra det. Men så länge så ska jag dra slangarna. Det är en slang 10 stålomspunnen med nylon på utsidan. Det är 2 meter lång. Motherfuckers. Så nu sitter kylet där. Jag har dratt
2 slangar. Så här tänkte jag. Så jag håller kylet där så drar jag ut de båda slangarna in där. Och jag hade redan 2 stycken sådana här som är till vevhusventilationen. Så jag använde en och den var faktiskt perfekt längd för att komma ända fram dit. Jag har perfekt längd för att få den fram till kylet. Eller fram till min oljesandwich. Och så har jag en till här då som jag måste... Så en till där så jag får kapa lite. Och så har jag även gjort om lite kablarna. Jag har dratt lite kablar här för min gasspelsgivare. Jag behöver gasspelsgivare när jag ska starta motorn. Alla sprider har jag dratt kablarna under fuelrailen. Så det ser lite cleanare ut men istället för att ha massa kabotage på här så det ligger det under till. Det är fortfarande en massa kabotage där. För jag har tagit bort mittenplåten som ligger på taket. För att gå igenom lite härvan. Hur som helst ska jag vänta lite med att sätta dit den. För jag behöver lite givare. Jag vill gärna ha givarna så att jag gör hela jobbet med en gång. Så... Och då behöver jag ta bort olja från motorn. Eftersom jag fyller på olja för att prova starta den. Men nu får jag ta bort allt olja och göra det igen. Så ja, jag kommer att avsluta detta här. Jag ska göra ordning här för det ser ut som fan. Så, tack så mycket för att ni kollade. Jag ska hålla uppdaterad på min Instagram. Eller Snapchat, story, whatever. Så ja, peace out.